Vem är det som styckar julegrisen? Och vem var det som startade Kuba-krisen? Jo, Radio Pleppo, det var Radio Pleppo. Och nu är det jul, ja nu är det jul i Radio Pleppo. Det är Radio Pleppo. Nu är det jul. Och igen är det dags för Radio Pleppos extremkalender med Ted och Kai. Och dagens julkort kommer från skolvärlden, nämligen från Såghöjdens högstadium. Julen var nog bäst när man var barn ändå. Ja. Radio Pleppo presenterar extremkalendern. Haha, Mini-Allan, nu sitter du fast i snödrivan. Du kommer aldrig därifrån. Släpp mig! Hjälp! Hjälp! Hej, Janek och Bindu, där kommer rektorn. Se upp. Jaha. Har ni snöbollskrig? Och ja, jag ser att ni har en krigsfånge. Ni har grävt ner Mini-Ollon från midjan ner. Mini-Ollon, kan du inte röra dig? Nej, rektorn, kan ni hjälpa mig? Den som sig i leken ger, den får leken tåla. Jag vill inte vara med. För att... Jag är glad att se att ni leker civiliserat och med eftertanke. Den nya snön gör ju en ofta ivrig och tanklös. Och man kan... Vem kastar på mig? Nå, vem var det? Mini-Ollon, var det du? Nej, magistern, jag... Mini-Ollon, vi vet alla att det var du. Men jag kan ju knappt röra armarna, det var inte jag. Vet hut. Visa respekt. Janek, får jag en isare? Är det sand i den? Ja. Bra! Mini-Ollon, så här känns det att få en hård snöboll i sig. Ja, precis så där ont gjorde det mig alldeles nyss också. Och vi som hade så trevligt. Varför skulle du börja slänga snö på mig? Men jag gjorde det. Håll fast! Ska jag sätta snö i nacken på dig? Och pessa dig? Hörni, ni andra, kom hit och hjälp till att pessa Mini-Ollon. Ja, ni hörde mig. Nu ska Mini-Ollon pessas. Hjälp till nu! Vi gräver mera snö hit så Mini-Ollon är nedgrävd ända upp till hakan. Han måste ju få veta att man inte kan uppföra sig hur som helst utan straff. Ska du säga förlåt då, Mini-Ollon? Men jag har ju inte kastat. Jaha, har alla sina isare. På mitt kommando, avfyra, sikta på huvud, försök undvik ögonen. Förlåt! Avfyra! Bra. Lär dig av det här, Mini-Ollon. Ta det som en kar. Fortsätt avfyra så hämtar jag vattuslangen. Radio Pleppos extremkalender. Och så öppnar vi dagens lucka, den 3 december. Och i den finns... Långben i elektriska stolen. Gås.